Jag tror att om fler försökte omfatta karatens grundvärderingar så är det nog så att vi skulle kunna få ett bättre och tryggare samhälle och bädda bra för de som kommer efter oss. Jag är 77 år och aktiv på många plan. Jag är sjukgymnast och jag arbetar fortfarande. Jag kom hit som flykting från Iran när jag var 17 år gammal. Jag var ensam, utan föräldrar och visste inte hur livet skulle se ut. Jag började träna karate när jag var 9 år gammal och sen så blev jag kvar. Som jurist så har jag i hela mitt yrkesliv haft att hantera konflikter och försöka bidra till en lösning på dem. Jag hade tränat karate sedan 13 års åldern och ville gärna fortsätta med det här i Sverige. Jag hittade ett karateklubb och blev medlem där. Man tränar i grupp tillsammans men ändå på egna villkor och man mäter sin kunskap främst mot sig själv. Tjejer och killar tränar med varandra under samma förutsättningar. Karaten är fantastisk. Åldern spelar ingen roll. Och det var just karaten som hjälpte mig att hitta sammanhang och få ett gemenskap. Sen har vi det här också i livet att vi alla är omgivna av prestationskrav. Det är helt okej att försöka ta vara på det som är bra som man har inom sig och försöka utveckla det. Jag har alltid varit en vinnarskalle. Genom karaten fick jag utlopp för detta fast i min egen takt. Jag har blivit mer strukturerad och effektiv, vilket hjälper mig i vardagen, på jobbet och min elitsatsning inom landslaget. Och man är en del av en härlig social gemenskap. Allt det man är glad att ha kvar när man blir äldre. Och idag driver jag själv en av Sveriges största karateklubbar i en av Stockholms förorter. Jag ser varje dag hur mycket det betyder att vi finns i området. Vi har medlemmar från världens alla hörn i en jättefin gemenskap. Allt från världselit till äldre motionärer, barn, unga. Alla ska känna sig inkluderade och välkomna. Med den här ambitionen så får vi försöka möta varandra ute i livet. För det finns inte bara jag. Det finns andra också. Och vad som händer i relationen till dem är minst lika viktigt som en själv och kanske viktigare. Och det här är ett synsätt som präglar vårt liv i dojon. Budon, den japanska filosofin och traditionen genomsyrar karaten. Och där värdesätts ålder och livserfarenhet. Träningen har hjälpt mig att hantera stress och krav från omvärlden. Jag kan leverera bättre på alla plan. Jag siktar mot den absoluta världstoppen, vilket är tufft. Men samtidigt så har jag lärt mig att göra så bra jag kan utifrån mina egna förutsättningar. Och det är okej att ta det steg för steg. Eftersom karatens träningsspråk är samma över hela världen kommer man snabb i gruppen oavsett ursprung och erfarenheter. Man lär sig hur samhället fungerar och får nya vänner. Jag tror inte alla förstår hur mycket man klarar av som senior. Där har karaten givit mig många insikter. Träningen kräver koncentration och fokus. Och övningarna stärker rörligheten och balansen och styrkan. Som idrottslärare märker hur viktigt det är med tydlighet och struktur. Det är samma grund som karate och jag försöker förmedla samma goda värderingar som jag gör i klubben. Om hur viktigt det är att visa respekt för sina medmänniskor och mot sin omvärld. Mitt mål som människa, det är att träna vidare på att alltid försöka hjälpa både mig själv och andra. Och jag har lärt känna mig själv, både fysiskt och mentalt. Och jag vet att jag har mycket att ge. Jag vill vara förebild. Genom mina erfarenheter vill jag vägleda ungdomarna att känna sig trygga i sig själva och hitta sitt värde. Det är ju mycket det karate handlar om. Att genom träning bli en bättre människa med god moral och bidra till samhället. Och det är väl det hela livet handlar om egentligen. Att uppskatta det lilla för att nå det stora. Och ha kul på vägen såklart. Och min fighting spirit,
Den blir bara bättre med åren. Jag heter Reza Moseni, idrottslärare, före detta förbundskapten i karate med EM och VM-medaljer. Jag heter Helene Holmborg och är sjukgymnast. Jag heter Erik Runesson. Jag har arbetat på advokatbyrå och varit advokat i sådär 25-30 år. Nu är jag domare i Högsta domstolen och jag är ledamot i Svenska akademin. Jag heter Hanna Antonovic. Jag jobbar som revisor. Jag är VM-3 och jag siktar mot OS.